Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Mattias och Björn. Dagens film är The Naked Gun, 33 and 3.5. The Final Insult. Filmen i korthet. Någon tid efter film 2 så är Frank Drebin pensionerad och gift med Jane. Hans äktenskap går inte så bra. Mitt i allt detta så är skurken från första filmen, Pap Schmier, aktiv och anlitar bombmakaren Rocco Dillon för ett terrordåd. Drebin kallas då tillbaka för att infiltrera fängelset där Rocco är inlåst och lista ut hur Rocco då styr sitt gäng inifrån cellen. Snart är Frank djupt inblandad i Dillons familj för att stoppa en bombning av Oscargalan. Nej, men det är bra summerat. Det är kul det här med att återigen så kommer intro tillbaka och det blir ju liksom det är alltid kul att se vad kommer att vara den här bilen vara på för platser igen. Ja, vi har ju hockeyrinkar, rutschbanor, bobsledbanor. Ja, det finns nog ingenstans som inte har varit nu. Nej, men jag håller med. Och så sen så är det ju också just kul med den där öppningen när de skulle ju stoppa någon attack. Och det är alltid den här konstiga slapstick-humorn. Alltså att alla skulle hjälpa typ var ju typ några kvinnor med deras barn. Och det slutar ju med att till slut så kom ju alla bovar och sprang ner för den här trappan. Och då liksom var det fram med alla vapen och liksom då hade de glömt bort att de skulle vara gentlemen och nej, men just den där delen tycker jag är så kul att det kom alla möjliga konstiga bovar och presidenten och påven och alla gick ner för den här trappen. Liksom hur långt kan vi liksom driva på det här? Och arga postanställda som kom med maskingevär. Ja, man har ju lite sådana där vad ska man säga, jag vill säga tidsenliga skämt om att Los Angeles håller på att brinna ner och vi har dessa postvägsarbetare med maskingevär. Alltså det här är ju en reflektion av liksom riktiga brott på den tiden. Med LA Riots och sånt där. Det är något som har dykt upp i flera filmer. Men att man liksom gör skämt av det hela. Och så sen när han är i affären att han är liksom så ovan med att till exempel gå och handla i en vanlig butik att påsen vill liksom inte funka som den ska, så att han liksom bara klibbar fast den på någon världens vänster eller bara det här i början när han är där och han försöker svetsa loss den här kundvagnen. Alla möjliga sådana här kula grejer. Och så sen så var det ju precis att när affären hade börjat bli attackerad och han glömde bort att han hade liksom pensionerats. Och liksom då började han drömma tillbaka. Och sen precis när han hade vaknat ur drömmen så var liksom ja, vi behöver hjälpa. Just ja, det var typ några grejer som gick för någon dollar. Och kattsand. Ja. 2 påsar kattsand för $1. Ja. Vilket pris? Alltså det är så bra humor i de här filmerna. Nej, men jag instämmer. Och så sen bara det här att det fortsätter ju som i förra filmen att ja, men vi driver med olika kända filmer. Så vi har ju bland annat jag tror att det var väl Thelma och Louise lite grann.
när de stack iväg där med bilen. Och så sen så hade vi när Frank var inne i fängelset, då blev det lite grann som Shawshank Redemption. När de skulle gräva sig ut ur fängelset. Lite grann. Jo visst, det är... Och så är det Jurassic Park. Driver de med 2 gånger. Ja. Ja, den tycker jag, det såg lite kul ut där. Liksom nerstampad av typ en sån här, vad är det heter? Gåvagn, ja. Gåvagn, ja. Det var faktiskt en scen där när Geriatric Park med enorm pensionär. Det var faktiskt något som har legat i mitt bakhuvud. Liksom, var kommer det ifrån? Det skämtet har jag liksom tänkt att det... Jag såg det någonstans, jag kan inte placera det. Så det är ett tag sedan jag såg den här filmen. Och då hade jag associerat det till, vad heter den? Silence of the Hams. En film som har lite liknande humor på grund av att jag har för mig att det är ett samarbete med Sucker som är inblandade. Jag kan ha fel, men samma typ av film om man säger så. Men grejen där är ju då är skämtet Jurassic Pork med jättestora grisar. Just det. Ja, de refererar ju till många filmer i just den här filmen. Men de driver ju också lite med Hollywood och Oscarsgalan till att börja med. Ja, titlarna på filmer som var nominerade var ju lite intressanta, så att säga. Vad var den hette? Sågspån och mögel som exempel. Trevliga titlar, det är det verkligen. Visst. Det var väl rätt många såna här roliga skämtgrejer i filmen som jag tyckte var kul. Bland annat när det var ju någon kvinna som skulle typ försöka ruska liv i Jane. När liksom, varje gång hon ruskade till henne så fick ju Jane olika typer av frisyrer liksom. Det är alltid lika kul med sån här slapstick-humor. Alltså. Och jag gillar den här som tecknad fysik. Ja, det finns inga gränser. Lemmar kan töjas ut och man kan bli platt som en pannkaka och ändå överleva. Väldigt roligt. Det jag kallar för Looney Tunes logik. Exakt. Visst. Och så sen den här den här storbystade kvinnan som hade varit med i alla möjliga tidslinjer under Franks liv. Liksom bara det här på 70-talet så hade hon varit där. Om någon anledning. Och så sen på sjukhuset där liksom. Han skulle infiltrera någonting och så sedan så... En väldigt specifik bank. Ja. En väldigt sölig bank. Inte ett bra ordval. Nej. Det var ju liksom inte så kul när han kom hem sen när han var tvungen att ta typ hinken där typ champagnen hade legat och herren på soffan för att liksom kyla ner sig lite grann. Och... Det är bara ånga när han häller ner champagnen i byxorna. Ja, men det... Där har vi liksom... Det är verkligen Looney Tunes. Det är barnsligt men kul. Ja. Om man säger så här, filmen har ju grövre humor än de tidigare filmerna. Så det är en hel del såna där mera... Ja, jag har svårt att hitta orden för den, men... Lite plumpare, lite råare. Det är kanske en smakfråga om man tycker att det är bättre. Nej, men jag känner som att det har ju varit kul nu att ha fått kollat igenom alla 3. Även fast det var ganska länge sedan vi såg den första, men vi såg ju den
den andra typ förra veckan, så att det var ju kul att se hur de utformar den här filmen. Men de har ju varit lika underhållande. Men jag tänkte, vad är det som skulle kunna gjorts annorlunda? Övriga tankar? Ja, det var väl mest som jag sa det där, liksom att humorstilen är lite annorlunda än de andra filmerna. Och det är kanske någonting man ska vara medveten om. Tyckte de kunde göra om slutet lite grann, för jag tyckte det föll lite platt precis där i slutet. När storyn var klar och de hade ju, bomben visade sig ju vara ett bakfall för han som hade anlitat bombmakaren i det här fallet. Så där slutar ju upp historien i varje fall. Men just innan när de visade credits så tyckte jag den var lite platt där i slutet. Jo, det var ett sista skämt, men jag tyckte de kunde ha gjort om det lite bättre. Ja, det kändes som, var det som att det skulle vara typ en lite halv referens till Die Hard 2? Med tanke på att där skjuter ju liksom John McClane, han skjuter ju sönder någonting som gör så att bränslet far ner. Han far ju upp mot planet, och bara att i det här så far han ju liksom upp i toaletten istället för att lågan för upp mot planet. Jag tänker att de hade kunnat sluta det typ som introt, fast istället för bil så är det en barnvagn. Så han går runt med barnvagn lite överallt, fast och så har han den där lampan på barnvagnen. Det hade jag faktiskt nästan tyckt var bättre. Speciellt nu när det finns en 4 på väg. Så kunde jag referera lite då den nya filmen till det. Om de hade gjort det. Så jag tror det hade kunnat vara väldigt kreativt att göra så. Och det hade varit ett bra slut faktiskt. Mm. Ja, det var nog en idé jag skulle ha föredragit att se jämfört med det slutet vi fick nu. För det är någonting som man skulle kunna förvänta sig från den också. Att det är någonting sånt. Med tanke på att hela filmen, alltså de har ju en sån här sticks, liksom att det är barn i åtanke hela tiden. Eftersom att frun där vill ju ha barn. Ja. Och han är osäker. Men i slutet så vill han ju typ ha barn. Ja. Så det känns som att det hade varit ett bra slut. Och väldigt roligt. Men det kan ju hända också att det kanske tar... De vill inte att... de vill att man ska kunna se och fokusera på all eftertext. Alla som varit med. Det kanske tar bort lite som inte... Jag förstår vad du menar, men de skulle ju kunna göra den här outrot kanske lite kortare, men just som du säger, lite som i början med polisbilen där då, fast göra den roliga skitten och sen visa eftertexterna, för folk brukar skippa dem i mesta fall ändå, så att i varje fall jag förstår din synpunkt på det, varför, men jag tror de hade kunnat gjort något roligt med det där. Missed opportunity skulle jag säga. Men annars är filmen väldigt underhållande. I alla fall om man tycker om lite grövre humor. Och... Jag tror jag för tvåan i det här fallet. Men det var en underhållande film. Men jag tror jag för de 1 och 2 jämfört med 3, om jag ska vara helt ärlig. Jag minns inte 2 riktigt. Jag var ju inte här sist, men jag har sett 2. Ja. Nej, men jag håller lite med i det faktiskt, med tanke på att jag tycker att alla 3 är kul, men 1 och 2 tycker jag nästan var bäst. Jag kan tycka att filmen har en klippning som gör att den går ganska fort. Så den känns ganska kort. Ja, det håller jag med om faktiskt. Jag var tvungen att kolla på omslaget hur lång filmen var. De är faktiskt nästan lika långa allihop. Men den känns kortare för hur den är klippt. Så det tycker jag är rätt intressant. Jag måste nästan instämma på det, för jag funderade lite grann, speciellt mot slutet. Men hade de en annan budget som de var tvungna att kutta ner? Ja. Men de får vi in väldigt mycket i varje scen tycker jag. Det är väldigt mycket skämt. Ja. Det är verkligen, de skjuter hela tiden med skämt. Både i förgrunden och i bakgrunden. Det är alltid någonting. Ibland samtidigt. Jag kan inte komma på något mer. Är det på nästa gång kanske? Ja.
Det var väl på tal om, var det Hazel and Gretel, med Visst. monsterjägarna. Sen så, ja, får vi se vad som händer senare. Ja, jag hade funderat lite på det där. Jag har ju haft en idé om att köra lite komedier ett tag. Och nu när vi pratar om det här med Looney Tunes-logiken så har jag fått idén om Jim Carrey-filmer. Att man kunde se på The Mask. Och den skulle nog kunna gå an, tycker jag. Jag tänkte det skulle vara intressant för att det är ju en... Om man snackar specialeffekter och så här, det finns mycket att prata om. Ja. Snäsig. Ja, absolut. Ja, men jag tänkte, om det inte är något mer så kan jag önska er hej och gör för den här gången. Ja, hej då. Tack för mig. Hej då!